Ebba von Sydow tillsammans med mor och syster aktuell med en ny bok som utspelar sig i en väldigt lyxig Marstrandsmiljö, ja. Samtidigt som det är en hyllning till vardagsmaten. Hur tänker du? Ja, men vi tänkte ju bara att nu måste vi bara samla den där garanterat goda, enkla, lättlagade maten som alltid blir succé och som gör att man faktiskt sätter sig ner och ses och liksom pratar. Och sen får man då en liten smygtitt på idyllen Marstrand. I din blogg och på ditt Insta-konto är du mån om att din feministisk anda visar att allt inte alltid är så perfekt. Berätta om din natt. Ja, men som ändå ganska cool trebarnsmor som inte är särskilt orolig, så blev till och med jag ganska orolig när vår minsta då fick ett hemskt gruppanfall, och efter ungefär en timme så får vi liksom inte ordning på det, utan jag tappar kontakten med honom helt och ringer då som till 1177 som han ska, men de säger åt mig att lägga på om en gång ringa 112, så det blev ambulansfärd in till akuten med den här Ernst. Så 2,5 timmar sömn i alla fall. Och jag är här. Men det var också ett medvetet beslut från din sida att inte fortsätta som programledare för Nyhetsmorgon. Ja, men det blev ett ganska enkelt val när jag fick vårt tredje barn. Om man tittar på livets vågskål och ser att jobba nästan varje helg och att missa så mycket tid med barnen när de ju faktiskt också är lediga. Så trots att det är världens roligaste jobb, som folk tycker att man är galen när man slutar från, så var det för mig väldigt självklart. Det går väldigt bra för dina bolag, men bokskrivandet är ingen vinstaffär. Varför gör du dina böcker? Det här är din tionde. Ja, man kan ju verkligen fråga sig det. Jag satt faktiskt och räknade på timlönen. Det blev liksom inte kronor, det blir ören. Och man kan räkna dem på en hand. Men det här är ju ändå så fantastiskt roligt. Och jag älskar ju fortfarande böcker och papper. Och läser mycket själv. Så då tänker jag att har man möjlighet så måste man ju bara göra detta.